blev det himla på sjökanten på 11, men var det ganska högt där. Tack. Ja, det var en som gick på Gullig Sundhäll. Ja, det var det. Det var batterierna. Ja, det var farligt att du gick på det. Du, hur slänger du? Det var bara lite liksom. Men det känns inte som man tittar bakåt så. Det kan jag. Men det är en logga. Stammar han? Ja, alltså, om man har knutit på en eller inte. Man som har knutit på en eller inte. Man måste våga ut sig framåt. Nu har man inte framåt. Men det är också såg jag som det är det andra som det är sådana.